Ja. Ska du lägga dit bilen? Nej. Så. Bilen. Försiktigt då. Så. Båten. Var ska båten vara då? Ja, där. Tåg. Nu tog du bort bilen. Så, här, tåget. Var ska tåget vara då? Ja, inte ska det vara där. Inte. Där. Ja. Så, bussen. Bra. Flygplan. Ja. Lastbilen. Flygplan. Cykel. Du, var är motorcykeln då? Var är den? Är den på golvet? Här, kolla här.